morgon och välkomna till en ny vlogg. Det här är dagen efter jag spelat in min förra vlogg, så att jag känner att jag är i mode. Jag embracear det här, jag kör på. Det är fredag, klockan är 9 på morgonen. Och jag och barnen tog en tur till skolan. Och sen åkte vi tillbaka. Telo är ju hemma sjuk idag, fortfarande har feber. Och sen åkte jag med Francis och Telo fick sitta med för att Viktor är på träning. Och jag märkte så här på Frans att han hade ett rött, alltså utslag på kinden, så jag satt på kräm här hemma. Och i bilen så såg jag hur det liksom växte och det var nästan så här som att det var tjockt, jag vet inte. Alltså att det vart liksom förhårdnad. Så kom jag dit, jag vet inte vad han har gjort, men han har nog rivit sig och så här. Han är alltid något sår någonstans och någon rash och så här. Och de bara, du vet om att det går ringworm? Och jag bara, ursäkta. Det låter ju så äckligt, för jag bara så här, vad är ringworm? Ringorm på svenska. Och de sa att det ser ut som att det är det. Det är väldigt smittsamt. Så för att vara liksom säker så ta gärna med han hem. Så vi alla är hemma igen. Vi tog bara en tur dit. Åkte tillbaka. Jag har precis beställt hem kräm till Francis. Jag skickade bild till Viktors doktor i laget. Och han bara, ja, det är det. Jättesmittsamt. Jag vet inte ens om vuxna kan få det. Det antar jag. Så att vi håller alla avstånd idag. Och Zacke landar klockan 12, så det blir kul för honom det här. Han ringde mig igår, han bara, ska vi ut på vinlunch du och jag när jag kommer? Jag bara, ja. Telo är ju hemma, 40 graders feber och ja, och nu har Francis ringorm. Men det blir bra, krämen kommer nu innan klockan 12. Så att så länge till man har på krämen så är det inte smittsamt. De var så här, du kan åka och köpa en kräm, sätta på och åka tillbaka med han till skolan. Men det ska jag inte göra. Men så det känns ju i alla fall skönt att det inte bara kommer sprida sig som en löpeld här hemma. Alla vi har bara stora utslag överallt. Så de kollar på TV nu och jag har ett möte. Vi har fredagsmöte 9:30 varje fredag. Så jag ska hämta min dator. Jag och Lisa ska gå igenom lite order vi ska lägga idag. Ja, det är en jättehärlig dag idag. Det ska bli 10 grader och sol. Alltså klar, alltså nät supersol. Så jag hoppas att Telui kan vila lite. Och så att han pignar till lite. Så vi i alla fall kanske kan ta oss ut på lunch. Och annars kanske han är hemma med antingen mig eller med Viktor. Jag vet inte hur vi ska göra. Och så tar vi oss ut. Och jag tänker att det vore kul för Zacke att få ta sig ut lite när han väl är här. Och ikväll ska vi bara vara hemma och laga tacos. Och mysa. Nu skriver Viktor. De är inte helt säkra på att det är ringworm. Det är svårt att se på bilderna på Francis. Inte så vanligt att få det i ansiktet tydligen. Men ska få en kräm. Ja, vi får se då. Och sen ska vi se om det här går bra. Att de sitter och kollar på Louis. Och jag ska köra lite möte. Nu ska vi se. Möte på kontoret och grabbarna har varit här själva. Och ja, då får jag skylla mig själv. Så här ser ut då. Borstar du upp det? Var det gott med riskakor? Jag ser ju två mattan också. Jag ser det, okej. Okay. Ja, du kan också städa upp här. Mm, då får vi göra allting i en hög. Och sen får mamma hämta dammsugaren. Tar du den stora? Bra. Oj. Det blir jättebra. Får man göra så här, Francis? Ja, jag ser. Läget är under kontroll där uppe. Zacke landar om en timme. Då ska vi åka och hämta honom utanför. Jag ska visa sen. Det är så fint väder. Det är 11 grader och sol idag. Våren kommer ju så tidigt hit till England. Och det är bland det bästa jag vet med att bo i England. Alltså, Victor hade på sig jeansjacka igår när han åkte iväg. Han hade en plåtning. Och jag bara, då vet man att livet är nice. Jag har i alla fall suttit och haft möte med Lisa. Många frågar vad jag gör mina jobbdagar. Så jag tänkte att jag ska börja visa mer. Lite i alla fall. Ofta sitter jag ju bara mest vid datorn och har möten. Och efter det så gör jag liksom det som vi... Saker jag måste göra bara. Alltså nu vet man har möten om saker man måste göra. Och sen gör man det man har möten om. Så jag har i alla fall suttit och gått igenom massa prover. Tygprover. Så... Jag och Lisa som började hos oss i somras
Vi gör ju all design och allt vad det innebär, och det är så jävla kul. Alltså det är, varför är jag så smutsig? Ja, jag får byta om. Vi ska ta oss ut sen. Jag har gett Louie medicin och det kanske inte liksom så nu. Hallå! Man tänkte sen när ett barn fick ett syskon, tänkte man, åh, de kommer leka med varandra och så här, men det är ganska ofta det bara är krig. Så då funkar det så här att vi har, nu jobbar vi på AV, alltså höstkollektionen. Och då vet vi vad vi vill göra och liksom vi hittar inspo. Jag funderar ut vad jag skulle vilja ha för liksom kläder helt enkelt. Och nu håller vi på att jobba på, ja men lite grejer, jag vet inte hur mycket egentligen jag ska berätta för tidigt. Men då kommer det tygsortet så här. Dels har vi varit på tygmässa, så vi har väldigt mycket tyg att välja mellan. Sen har vi otroliga leverantörer nu i Portugal som är så hjälpsamma, duktiga, alltså de är så snabba. Så att vi bad om det här för några veckor sedan och nu har vi fått massa. Så då får Lisa tyget först, sen skickar hon till mig och skriver sina kommentarer. Och sen sitter jag så här och ja, läser vad det är för tyg. Vi jobbar ju bara hållbart nu. Och sen känner jag efter helt enkelt på sådana här små och säger såhär, den här funkar inte. Så allt det här är egentligen en hög på saker som inte funkar, men som kan funka till en annan look. Så då sparar jag det i, jag har liksom lådor här på mitt kontor. Jag har så mycket liksom sådana här swatches. Och sen här är det som jag, vi har valt ut till våra styles. Och det ser ju inte jättekul ut så här. Men då gäller det att man tänker så här i en annan färg och i den stilen eller den looken vi har tänkt. Så den här ska vi, har vi bett om att få se ett sample på. Och den här. Så det här kom till mig i morse och då brukar jag och Lisa ha möten direkt där vi så här OK-ar eller säger att vi måste ha mer samples eller swatches. Så nu har vi checkat av två och då blir liksom nästa steg om typ 2 veckor. Då har vi redan skickat in, Lisa har redan skickat in techpack och design och mått och allt. Så om typ kanske 2 veckor så får jag då ett sample i det här tyget för att se hur går det, älskling? Hur det ser ut i själva produkten. By the way, Francis utslag har lagt sig helt, så det var ju bara någon irritation grej. Hur går det, älskling? Jag vet inte var Spiderman är. Ska vi hitta honom? Kom så går vi och letar efter Spiderman. Jag vill ha på dig dem. Jag vill ha på dig dem. Oj, vilken cool Spiderman. Det var jättecoolt. Wow! Det är Louie. Ja, ska vi visa Louie. Han är så gullig för han kallar till Louie för Louie. Och jag hoppas att han alltid gör det hela livet. Jag ska pausa kameran. Nu ska ni få se vädret. Alltså, titta. Klarblå himmel. Vi har faktiskt en container här just nu. För vi håller på att rensa våra garage. Alltså det känns som att jag alltid säger, oj, att jag rensar saker. Och det gör vi verkligen. Det har varit en rensningsresa kan jag tala om. För att, jag har nog sagt det. Men när vi flyttade från Portugal, då rensade vi ingenting. Vi flyttade liksom allt hit. Sen tog vi aldrig tag i det i första huset. I andra huset tog vi tag i det en hel del. Och nu är det liksom sista rycket. Vi har ju haft kvar så mycket saker. Typ så hade vi liksom lampor från vårt första hus här i England. Som jag älskar lamporna. Men alltså de kommer vi aldrig använda igen. Eller om vi gör det så kanske det är om typ 10 år. Nej, det är bara så här, vi har så mycket saker. Vi har 3 olika hem. Varav varenda hem har lika mycket saker. Så jag hittade ett skitbra företag. Som kommer hämta upp grejer som alltså inte är skräp. Utan lever vidare. De säljer det eller vad de skänker bort det. Så jag hade en hel del så här barnmadrasser. Lampor. Barnmöbler till barnrummen. Sådana saker, så de kommer hämta allt det. Och nu är vi liksom inne, ni vet, på skräp. Vi har liksom massa kuddar som det har varit rått musbajs på. Sånt har vi liksom slängt. Så att det börjar bli ordning. För i vårt garage nu är det egentligen menat att det ska vara typ ett gym. Så jag har mitt springband där nere och allt vi har. Men det har bara varit saker. Så att målet nu är att rensa ut hela det rummet.
så att jag verkligen får mig ett riktigt liksom gym här hemma. Behöver inte jag ta mig iväg till gymmet, då kan jag träna till på lunchen. Så jag håller på att rensa lite med det. Och sen, nu ska vi snart åka, om en halvtimme kommer Zacke. Det ser ju så jävla mysigt, jag tar liksom lite halvdag idag från jobbet. Ja, ah, det är helg. Skitmysigt. Zacke! Oj! Vad stor du har blivit! Har du en puss till farbror? Vad sa du? Du representar? Jag representar på flyget. Jag ser det. Oj, oj, oj. Reklam. Reklam, reklam. Vi tar samma möte. Ute i solen och vi är på väg till restaurangen. Lite lunch, lite pasta och lite sol. Det här står ju skittråkigt. Värsta stativet, ja. Jag ska börja med YouTube igen. Ja, jag har sagt att jag släpper en vlogg i veckan nu. Nu går vi, gänget. Zacke, det var inga små glas du. Nej. Det tycker jag är förtjänat om man reser fem i morse. Fem i morse. Men även lite mellanlandning i Oslo. Ja. Var det? Ja. Glad fredag! Glad fredag! Zacke vill vara med i min vlogg mer än... Vi är och handlar. Pappa. Vi ska äta taco. Och ha fredagsmys. Vi ska jag göra... prata om. Oreo milkshake. Zacke vill ha lite öl. Nu var det minsta rita. Ja, det var bara det minsta tror jag. Det var bara det minsta. Men då, man tar ju vad man har liksom. Man sparar ju. Ja, och sen salt. Glass, vi ska göra Oreo milkshake. Och du salsa? Ja. Vi är hemma igen. Vi hade en supermysig lunch. Sen åkte vi och handlade grejer till tacos. Och nu har vi alla tagit en kaffe. Vi ska spela lite Super Mario. Det är ju så kul. Vi har Nintendo här hemma och massa spel. Och vi tycker det är väldigt kul med Super Mario, eller hur Taran? Med lite fredagsmys framme, lite chips och spågar och nu kör vi! Super Mario! Luigi! Jag har tänt årens första vårljus. Väldigt glad över det. Men jag får ändå inte betalt på YouTube. Det är nog fel på mitt konto. Ja, men copyright. Ja, men det är ingen fara. Du kan sitta på. Jag har inte fått betalt på YouTube på 2 år. Jag måste byta konto. För jag bytte mitt företag. Alltså jag måste byta till svenskt. Så nu finns det plus. Nej, nej jag får inte en krona betalt för det här, så jag betalar bara med klippare. Så vi kan ha på vilken låt vi vill, det är lugnt. Så för att om jag ska börja tjäna pengar på YouTube igen så måste jag byta konto och börja om från början. Alltså göra ett helt nytt YouTube-konto. Alltså en helt ny profil. Så vi kan ha på vilken låt vi vill, mina bloggar, Lina du som klipper, lägg in Beyoncé, Ligin, Ed Sheeran. Det är lugnt. I alla fall, det är fredag. Viktor upp och nattar Francis. Teloi somnade i soffan. Vi äter tacos. Och mys. Jag och Zacke sitter och dricker lite vitt vin. Det är ju ändå fredag. Det är ändå fredag. Ja. Och lyssna på Sam Smith. Och jag tror att vi ska spela lite spel. Vi fick lite nya spel i julklapp. Vi fick typ 3 nya spel i julklapp. Så vi inte hunnit spela än, så det ska vi göra. Sjukt mysig dag i alla fall. Och jag tänker att vi hörs mer imorgon. Det får bli en helgvlogg det här. Så vi ses imorgon. Vad har du på dig? Är det bröderna Lisbonne idag? Mm. Ja. Victor ville att jag skulle filma det här. Victor vann. Sen kom Zacke och Maja på delad andra plats.
Och jag hittade inget papper, så vi tog en, det här är ingen binda utan det är ett stort plåster som Viktor hade när han opererade sig i december. Och här sitter jag och klottrar. Så. God morgon, det är lördag. Jag har haft en sovmorgon. Viktor ska inte träna förrän efter lunch idag. Så då gick han upp med barnen och så kom han in med kaffe till mig. Och sen har jag bara legat och myst i sängen och chillat. Zacke spelar Nintendo med barnen. Jag har druckit kaffe. Min andra kopp nu. Och Viktor är nere och fixar lite garaget. Alltså det börjar ta sig nu. Ni ska se när vi flyttar in. Då var det så mycket saker i vårt garage. Men nu börjar det liksom ordna upp sig. Nu är det en del grejer som har hamnat utanför. Men det här ska liksom, ni vet, vi hittar en massa kuddar. Vi ska lägga ut i huset. Batterier. En juicemaskin. Här hittar vi en massa kläder i vakuumpåsar. Jag har ju en del kläder jag vill spara. Kanske kläder som jag inte vill ha nu. Men som jag vill liksom ha kvar i mitt liv. Ah, vi är här nere, älskling! Så det håller vi på att fixa nu. Här är vi! Vill du kolla på lite tv? Ja! Okej, okay. Ja. Den här tröjan har vi faktiskt haft i båda barnen. Den hade Viktor när han var liten. Jag tycker den är så gullig. Jo! Klockan är 11:30, jag är fortfarande i min pyjamas. Och det är dags att göra lite pannkakor till samtliga här hemma. Jag och barn har haft en tradition att göra pannkakor varje lördag i typ sen till Louis började äta pannkakor. Och jag kan fortfarande inte receptet utan till. Alltså det beskriver mig så bra. Att jag, visste du det? Jag hade ju kunnat improvisera pannkakor. Men jag har gjort pannkakor varje lördag typ ju. Och jag kan inte receptet i huvudet. Så varje lördag googlar jag upp Arla pannkaks recept. Jag ser ut som stryk just nu, men vi ska på middag ikväll så jag sparar liksom glammet till later. Och bara hemma myser idag. Ska säga ägg, mjölk, mjöl. Sen är min lilla hemlighet att allt är i vaniljsocker. Och det finns ju inte här i England. Jag tror i vaniljextrakt. Så let's make some pancakes. Nu ska vi se. Pannkakor. Recept. 2,5. 1, 2. Kanske borde ösa på med BH. Och så visper. Shake. Zacke är här i helgen i alla fall och han ska hjälpa mig med TikTok. Jag vill ju börja med TikTok. Jag tror TikTok skulle vara min grej. Jag måste bara hitta min nisch. Och vad som stoppar mig nu är att jag inte har hittat min nisch och då lägger jag inte upp något. För då tycker jag det är jobbigt och lite svårt. Så jag måste bara hitta min grej. Och så tror jag att jag ska göra det på engelska. För typ alla mina engelsktalande följare eller från andra länder, de är så sura över att jag gör YouTube på svenska. Men YouTube känner jag att jag kommer göra fortsätta på svenska. I med vanilj. Så jag tänker att då kanske jag kan göra TikTok på engelska. Och ni vet. Ni kan gärna skriva om det är något ni tänker så här, det här hade passat dig på TikTok, Maja. Jag känner ändå att jag vill visa lite av min personlighet där. Och liksom prata och så, inte bara, ni vet, ytliga videos. Men det är svårt. Jag shakade igen. Kanon. Låter vi den svälla lite. Jag vet inte varför jag tog fram socker, det brukar jag inte ha i. Sen gör vi lite pancakes. Med sylt och grädde. Och sen ska man ha i mycket smör i stekpannan. Alltså det ska liksom frodas, friteras i smör. Första pannkakan blir alltid så här. Den får Francis. Nej, den får inte Francis. Vad sa du, Zacke? Viktor kom nyss ner och åkte och träna. Zacke bara, ska du gå och träna en lördag? Jag bara, välkommen till vårt liv. På helgerna är inte han hemma.
Nu är han hemma för han har varit skadad. Att du tränar varje dag. Hej då! Tycker jag också borde få lite spas. Vara hemma på lördagar. Ja, han har en fin besök. Jag har inte pratat med det. Victor opererade sig i december. Han har skadat nu i, jag vet inte hur många veckor. Men nu är han på väg tillbaka. Jag tror han är med på bänken på torsdag. Så han är med i truppen i alla fall. Så det är kul. Men han opererade sig samma vecka som jul. Namnam. Är det bästig? Är det någon som fyller år? Francis. Oj, vilken stress det blev. Klockan är 7 och vi ska vara på middag. Maja är i vanlig ordning, eller inte i vanlig ordning. Jo, jag vill alltid byta om sista minuten. Det blev en svart body, det blev en kjol, strumpbyxor. Och vi ska vara och käka middag. Vi har barnvakt. Och jag, Viktor och Zacke ska vara och äta middag i stan. Jag ska beställa en Uber nu. Och sen så ska vi dra. Jättetrevligt. Ska ut på middag. Vi ska på middag, Ubern är här. Viktor tog det sista med barnen. Alltid innan vi går så blir det lite känslosamt. Och då är det bättre om mamman bara går. Och pappan tar över. Han löser. Vi ska till en ny restaurang. Som heter Sexy Cat, tror jag. Heter den det? Jag vet inte, jag visste inte vad den hette. Nej. Men det låter ju väldigt trevligt. Det låter väldigt passande, tycker jag. Och jag tänkte, ni ska följa med. Eller hur, Zacke? Ja, se vart kvällen leder efter restaurangen. You never know. You never know, faktiskt, med oss. Victor ska hem, men du och jag. Ja, vi behöver inte oroa oss. Nej, nu kör vi. Första gången i era mål. Lycka till. Vad sa du? Så är folk att märka så fult. Nej, det är så fint. Det är jättefint. Men det här området tycker jag alltid känns som London. Lucky Cat. Vi sa Sexy Cat. Vi sa att det var hette Sexy Cat. Has been. Klubb. Ja. Eller ja. Bar slash party. Ja. Barfest liksom sådär. Jenny, du vet. Och nu ska vi till Gay Village. Ja. Det är det bästa stället jag vet i hela världen. Och vi ska sjunga karaoke. Vi ska representera Sverige, ja, lite ABBA. Du vet, jag var på karaoke bar för några veckor. Bar. Några veckor sedan. Med Malin och Sabina. Och då var vi här i stan. Det ligger en här till höger som är otrolig. Men nu ska vi till Gay Village. Vi ska till Gay Village. Ja. Ja. Det blir kul. Det blir roligt, hörni. Häng med, för fan. Nu kör vi. På. Nu åker vi till Gay Village. Ja, för fan. Ja. Bra drinkar, roliga människor. Gays, de vet hur man festar bäst, alltså. Det här är ju bästa. Vi firade jul här, var det 2 år sedan? Alltså, så sjukt. Nu berättar jag hela story, så måste jag klippa bort. Men, vi firade jul. Vi hade jättemysig julafton. 11 på kvällen spelade vi alla spel. 2 av personerna i vår familj
är i samma lag men börjar bråka på ett sätt som är helt orimligt ju. Ja. Ja, de bråkar så att det blir dålig stämning i hela huset. De här personerna går och lägger sig och alla börjar gå och lägga sig. Och då tänker du, jag och Maria, våran svägerska, att julafton inte var slut nu. Nej. Så det är julafton. Och jag, julafton är ju heligt för mig. Är det ju? Ja, verkligen. Men ändå kände jag så här, det kan inte vara slut nu. Nej. Alltså, för julafton, då kommer man inte ut, man dricker inte på det sättet. Men... i alla fall inte i Sverige. Nej. Och inte i vår familj. Men då var det så här, men vad fan händer? Det var bråk och hit... Är det... Ja, jo. Det var lite stökigt som du ska säga. Det var decisioner. Så alla gick och la sig. Och då kände vi, men vi drar ut. Så vi drog till Gablish på julafton. Ja. Det? Ja, du. Och du mamma gumma. Sacka fick du inget besked. Nej. Jag säger bara så här då. Där här måste jag klippa bort. Det här får inte vara med. Men jag kommer säga så här, jag kommer aldrig gå på en PCR i Gayville igen. De spelar ABBA. Men alltså det kan de verkligen. Alltså de kan musik och de kan bra stämning. Det är så jävla roligt. Så nu hoppas vi på det. Samma stämning liksom. Ja, det hoppas vi. Ja, häng med. Häng med. Nu kör vi. Gay Village. Let's go. Yes. Oh! Oh! Det är 8 spänn!
Men tack för att ni har kollat och vi ses i nästa. Nu badar vi.